Lindström Berg, nummer 10, Emil Zetterblad, Petter Dahlqvist och nummer 11, Olfan. Nummer 16, Isakon. Efter 18 sekunder utvisas Tomsund, nummer 21, Lina Lund-Tecken. Thank you.
Stolpist. Tyst nu. Thank you.
bomba, bomba. Vincent, kom igen nu. Kalles tur. Efter 12.30 visas Carl Tajenius ut en minut på session. Thank you.
13-35. Så
Thank you.
icing.
efter 8-0. Yeah!
11.54. Thank you.
Marcus! Varför släpper du mig ut Marcus? Jackpot ut. Och 30